Snett inte. Snett. Ska vi verkligen ha den? Se en liten grej som vi ska vilja göra först. Vi har en fotograf här idag. Visst? Kom ut och visa dig. Kliv ur garderoben nu och säg som ringer. Han har en jättefin djurklocka. Han är jättehärlig. Och vi tänkte nämligen att vi gjorde tid i år. Fast vi har lite mindre folk då, men jag tänkte det kan man inte få skuffa i redigering. Ja. Är det okej för er att synas på min hemsida med ett kort här idag? Ja! Klara ihop er och så på händerna för att testa en gång. Så, Robin, kom hit. Måste ni le?